Hej och välkomna till Fabian och Josef dagliga program. Ja, och ikväll så handlar det om saft och gifflar. Ja, här är gifflarna. De är jävligt nice. Ja, Josef, berätta då. Vad är din historia med? Vad handlar din historia om när vi pratar om gifflar och saft? Vad minns du? Ja, jag minns en varm solig dag i somras. Ja, varför inte? Så satt jag med saften och bullarna på min veranda i Nynäshamn. Men så satt jag där och åt mina gifflar och drack min saft. Var frun med? Var frun med? Ja, hon var med. Jag hade en inlåst i källaren. Ja, han är rolig där. Så att... Men jag satt där och njöt av mina gifflar. Det var gifflarna jag då. Lämnar du? Vad sa du? Det var gifflarna. Ja, det var gifflarna. Men ja, det är min historia. Det är din historia? Ja. Kan du berätta mig en upplevelse du har haft angående ämnet? Om gifflarna och saften? Ja, precis. Jo. Varför inte berätta om nuet? I detta evenemang. Jo, nämligen, nu ska jag till en gäst. Kallas överlägg. Kom in här, mikroöverlägget. Nej, det var trevligt. Ja. Det ser ut med en basker. En basker. Ramlar ner där jag fick gå. Den där giffen var stark. Den tack för att ni kollade. Det var lika trevligt som förra veckan. Imorgon kommer vi tillbaka, jag och Josef. I vårt program pratar vi två grabbar som bara sitter och pratar en massa med dynga. Ja, inte bara dynga, vi snackar skit också.